Nu ska det avgöras. VM-stafetten 2019. Duellen mellan Sverige och Norge har utvecklat sig till ett historiskt drama. Och nu ska det avgöras. Nu är det bara några hundra meter kvar. Nu är det sista backen in mot upploppet. Stina Nilsson före Therese Johaug. Här står lagkompisarna. Nu gäller det. Nu har hon haft 4,9 kilometer smärta. Klarar sprintbenen det? Är hon starkare än Johaug? Ja, det är hon! Sverige spurtar mot VM-guld! Det är helt underbart! Stina Nilsson gör det! Det är sagolikt fantastiskt! Sverige vinner för första gången på damsidan ett VM-guld i stafett. Två olympiska har det blivit förut, men nu är det VM-guld. Oj, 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 oj! Mitt härskap är hans viktigaste skjutserie som kommer nu. Ja! Och Jay bommar och Ferry sätter sin andra skottet. Tredje för Björn Schitter och fjärde för Björn. Och nej! Nu måste den sista ner! Ja! Ja! Kom igen nu, Björn! Har de varsin runda, ja, de där då? Gäller det vad de här gör då. Men medalj har en definitiv chans på. Oh, Björndalen bommar. Soman har chansen. Bommar! Björn! Och Legulex ska vi ju räkna bort. Ja, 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 han är där ska in i runda. Ja, ja, visst, visst. Och Björn Dahlen bommar igen. Fördel Ferry! Ska han göra ett sånt där fruktansvärt, ja, varv, ja, igen, ja, som vi har sett honom göra när han vann i Anterselva. Han har inte en suck, fransmannen. Inte en chans. Nu är det bara ett fall som kan fälla Ferry. Släpp inte in Lampic. Bedorukova kämpar där bakom, men kommer att vända som fyra. Släpp inte in Lampic. Bra! Hon gör det inte. Hon har ett bra läge här nu som tvåa. Perfekt läge. Falla först in. Maja Dahlqvist i tvåa. Lampic för Slovenien i trea. Nu ska det avgöras. Och hon ligger sida vid sida med Falla. Dahlqvist eller Sverige eller Norge. Lampic kommer. Lampic kommer väldigt starkt. Men det är Maja Dahlqvist som leder Sverige. Hela vägen. Men det är fortfarande några meter kvar. Men Dahlqvist kommer och grejer det. Yes! Hon är så stark. Dubbla, trippla juniorvärldsmästaren om vi räknar in förra året. Och nu är hon iväg. Frida Karlsson upp mot första mellantiden och då puttar vi ner de andra med drygt 4 sekunder. Mm, bra öppning. Hur mycket var det vid mellantiden? Frida mot mål. Här kommer Frida Karlsson då, den svenska junioren, mot mål. Kanske, kanske mot en medalj. Ett fantastiskt lopp. Har hon gjort i alla fall, Frida Karlsson. Hur långt det kommer att räcka vet vi inte. Hon har hela sidan i fältet bakom sig. Men oj, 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 vilket lopp hon har gjort. Och att det kommer att räcka långt, det vet vi. Men bakom henne så kommer framtiden. För där kommer Frida Karlsson, junioren. Och vinner medalj igen. Hennes tredje i detta VM. Hennes andra individuella. Bom på Norge. Bom på Sverige. Bom på Norge. Bom. Ja, nej, det blev träff Lindström. Träff på Norge. Träff Lindström igen. Träff på Norge. Träff Lindström igen, sista nu då. Träff på Norge. Och träff Lindström som har ett extra skott. Och Norge har två. Okej, fördelsläge Lindström. Ja! Och klar. Över mållinjen. Fredrik Lindström. Och svenskarna bara rusar ut till en jättekram. Olympiskt guld också i herrstafett. Motvilligt, motvilligt. Ingen vill vara först. Riktigt tjuv och rackarspel. Ingen vill åka först ner för backen. Sorsi tvingas att göra det. Sorsi i Italien. Och redan nu går Björn Lind ut. Mm. Det var väldigt tidigt det. Ja, men han kommer fort. Och där kommer Fredriksson på andra sidan. Yes!
Kan svenskarna vara etta och tvåa över knölen här? Björn Lind är i varje fall etta, men Sorsi bjuder motstånd. Det är trångt mellan Sorsi och Fredriksson. Det kommer att bli en guldmedalj till Björn Lind. Sorsi är borta. Det står nu mellan Frankrike och Sverige om silvermedaljen. Greppet om den har Frankrike, men det är det olympiska guldet. Nu vinner Björn Lind. Arne Hedlund som var först. Ligger föran Björn Lind. Skall Vasilij Rodtrygg. Nu kommer han. Nu väljer han ett eget spår. Nu börjar kampen mot upploppet. Sverige eller Norge. Rodtrygg eller Norge. Sverige. Ska det bli dubbelt Norge Sverige igen? Det kommer inte så. Ja, det blir Sverige. För guldet, herrarna, detta är en fullkomligt sanslös dag. Sverige vinner guld igen. Jaha, titta! Ja, titta! Han är ju i kapp! Han är förbi! Det är makalöst! Åh herregud, Hellner är förbi! Och vilka superlativ har vi kvar då, Anders, om den här mannens avslutning? Marcus Hellner, stolpe ut i början av toren. Vi hade på känn att det skulle bli väldigt svårt för dem att nå en pallplats, men vilken avslutning han har gjort. Ja, hans sista dagar, de tre sista tävlingsdagarna under den här touren har varit magnifika, helt fantastiska. Han har önskat att han skulle bli först, snabbast upp för den här klättringen, och så här långt han varit snabbast. Han är snabbare än en galet jagande Legkov också. Det är storslaget. Men här har vi bronsstriden. Fredrik Lindström någon meter före Birnbacher. Furkad vinner före Björn Ferry. Och så Fredrik Lindström som har bronsgreppet. Ja! Han kommer att ta det! Silver och brons till Sverige. Det är några meter kvar. De är inte i mål riktigt än. Ferry får kämpa också. Ferry in tvåa där. Lindström trea! Vilken svensk dag! Det är klart. Det är klart. Det är det svenska. Han tar det. Han kommer att ta det. Vi har badat i silver i två veckor. Men nu, oj. Fixar Olsson guldet. På trötta armar knyter han näven i luften. Det är klart. Han hinner inte ta någon svensk flagga, men han kan njuta av upploppet. Och ännu en svensk triumf i Val d'Ifiemme. Johan Olsson, vilken insats, vilken hjälte. Grattis. Kalla går in i spår. Hittar luckan. Ja, och hittar luckan. En bra kurva av Charlotte Kalla som är i led igen. Och så fel här av Lettemäki. Charlotte Kalla tar Sverige till ett guld i stafetten. 4x5 km. Ja! Första guldet. Första medaljen. Underbart! Det här är ett kanonläge. Två svenskar in i stadion tillsammans med Legkov och Angerer. Och det är svenskarna som är först in på bortre långsida. Det är Marcus Hellner nu i täten. Och det är Legkov som är sist. Angerer kommer in mellan svenskarna. Och Marcus Hellner har ett jätteläge. Han har 4-5 meter. Angerer är den som är närmast. Johan Olsson håller än så länge tredjeplatsen. Tänk om han kan vinna medalj. Och Marcus Hellner kommer att vinna det här. För nu har han en stor ledning i på upploppet. Han har 10-12 meter. Vilken fantastisk dag detta är. Här åker Marcus Hellner mot den olympiska guldmedaljen. Bakom honom kämpar Johan Olsson. Och Johan Olsson tar också medalj. Detta är inte klokt. Det fullskytte på Hanna Öberg och kommer att gå ut med en stor ledning. Fullskytte hela vägen för Hanna Öberg som tar sig mål med en ledning på 24,7 sekunder före Kuzmina. Och 2010 var det Marcus Hellner och 2014 är det Marcus Hellner igen. Det är svensk guld i herrstafetten 4x10 km. Det kommer att bli ryskt silver och franskt brons, men det är svensk guld. Det är bra. Och nu 60 delar för att åka ut sin ledning och på väg mot guld. Ja. Anja Persson på väg mot guld, ner mot nästa mellantid sen då. Stå ner hela vägen. Kom igen Anja Persson, ta ditt OS-guld nu. Kom igen Anja Persson, går väldigt bra där. Ja, det är inga problem för den. 1.15 och 5. Du åker bra. 1.14.
och 19. Hon har 86 hundradelar att gå på nu. Stopp på sista kanten här, så inte du lägger här när du på den här lilla, lilla kanten här på slutet. Och det är så dimmigt och vi ser ingenting. Vi ser Anja Persson på väg mot guld. Den 29.33 ska hon göra, 1.25. Persson i backen. Ja, hon tar det. Hon tar det. 1.28, 1.29, 0.4. Ja! 29 hundradelar, Anja Persson. Grattis Persson! För Martin Jonsrusen, det blir en enorm seger för Rickardsson. Det är bara 150 meter igen. Och nu må han bara hålla sig på beina över den lilla dumpa. Svenskene seirer i Kollen igen. Det är ju den nationen med sina Norge som har flest femmilsseire. Det är en femmilsnation. Och nu är det Rickardsson som gör det för Sverige. Seiler in på stadion föran tusenvis av norrmän och stjäler seieren här. Det är eventyrlig av Rickardsson efter det han upplevde i sommar. Det är bara att gratulera och böja sig i stöv. Han löser detta helt perfekt. Rickardsson är femmilsgång. Kan det bli? Kan det till och med bli guld? Här kommer Myhre. 1.39.33 ska han göra. 1.37, 1.38, 1.38.99. Silver minst för André Myhre. Året under hjälmen. Den silvriga. Här ger sig Kristoffersen iväg till norska skrik. Kommer igenom hårnålen här. Ska vi titta på de här svängarna här då. Den första var... Han går ut! Han kör ut! Det är guld till Myhrer! Det är guld till Sverige! Det andra olympiska guldet i slalom för Sverige i det här mästerskapet! Hirscher kör bort sig! Kristoffersen kör bort sig! Myhrer vinner! Myhrer vinner Sveriges sjunde alpina olympiska guldmedaljer!